Hej Carl-Johan. Hej Björn. Dag 2 är till ända. Ja. Vad är din spontana kommentar om dag 2? Varmt, så in i Norden. Temperaturen har ju stigit utomhus och det gör ju naturligtvis att den stiger här inne också. Och sen när man dessutom inte spelar helt på topp när man är inne på etaniten så blir det lätt lite varmare ändå. Ja, nej men skämt åsido så det har ju varit väldigt varmt här inne och vi har haft både Lars och Fredrik har mått lite dåligt om det är det eller något annat. Men vätskebrist kan ju göra att man blir mår lite illa helt enkelt. Ja, skötta. Men de har kommit runt, vi har inte gjort några byten. Och vi leder fortfarande även om vi tappar lite på första etaniten. Ja, det är 73 slag nu så ja. Blir det 100? Vi tänkte gå ut och köra lite traditionell svensk matchspel imorgon där vi ligger under med 27 från början. Så har vi en dubbelrunda på oss och ta in de där 27. Så vi hoppas på det. Intressant taktik. Ja, det är roligare att spela matchspel. Ja. Vad har du att säga om ditt eget spel idag? Eteniten var väl inte under all kritik, men jag är inte långt ifrån. Med 2-3 år bland annat är ju inte riktigt okej. Och riktiga skitslag, om man får säga så, på snäckan. Jag hade bara tur att jag lyckades få i ett. Det var så att han hade orkat in på filtanläggningen båda gångerna. Filten var kanon. Fick jag till en 26a och det har ju inte varit närheten av förut. Så att det kan man inte önska så mycket. Vad beror missarna på EVN på? Ja, det kan man fråga sig. Pinnbanan har jag missat båda varven och den är ju svår. Jag blev lite förvånad sista för det tyckte jag var bra. Den träffade märket och hade rätt tempo, men det struntar banan i fullkomligt. Sen, ja, nej jag vet inte. Nu sista varvet så avslutar jag ju 2-3-1. Så det var ju trean på Hållbacke som inte var så lysande. Men, ja, det är väl, jag ska inte säga att det är värme. För EBN är svår och 23-24 som jag har gått idag är, håller man sig där när man spelar dåligt så är det bra. Ja. Vad händer ikväll? Mat om en timme ungefär. Och sen är det väl lägga sig på hotellrummet och inte göra så mycket mer alls. Vad säger de sommaren imorgon då? Ja, det är inte helt alls fel alltså. Vi får ju komma in och träna först 9:30 om jag förstått det hela rätt. Eller 10:30 kanske till och med. Nej, 9:30 måste halv tio då, ja. Och det ska bli skönt. Då får man ju lägga krut på de 18 banor som nu blir utplockade för uppspelet också. Så man har tid att träna lite mer där. Tack så mycket för dagens kommentar. Ja, tack själv.